Ja men hallå där, då är vi här igen. Måndagen efter HUT Champions. Och nu är det klart. Jag kommer tyvärr inte avslöja mitt resultat, utan det får ni reda på fredag. Men däremot så ska vi göra en liten specialare idag. Så vi kommer köra en stream recap med det absolut bästa från streamen. Och för er som är inne och kollar på den, så vet ni att det börjar sådär alltså för mig. Det börjar inte alls bra, utan det blev 3 förluster på de första 4 matcherna. Sen vände det. Och det är därifrån vi börjar. Och det första i den här vändningen var nog alldeles helt fantastiskt. Mina damer och herrar, här kommer hockeyprofessors bästa pack-opening. Det är det vi börjar med idag. Så, då kör vi en sån här då. Kom igen då! Kurre, tummar tår, du vet vad som gäller. Vi får se vad det blir här. Kom igen då! Matt Fraser. Jävlar! Telefonen flyger all världens väg. Woo! Sigge Gonchar eller? Sigge! Sigge Gonchar! Woo! Kom där! SPL också! Woo! Alltså det... Vilken jävla kort eller? Vilken jävla kort? Såja! Det där är en pack-opening, hör du damer och herrar! Kärringen Gonchar! Ja, det är Kurre! Du gör det, Kurre! Det är det bästa jag gjort någonsin! En 90 Sergej Gonchar. Nu är jag klar som artist. Nu är jag nöjd för den här gången. Snurr jag har nu. Vilket snurr jag hade. Hej Petter! Du, jag packade rätt bra nyss. Så går det tillbaka en halvtimme typ. Så ska jag få se något riktigt jävla sjukt. Något riktigt superduper sjukt. Det bästa som någonsin har hänt i världshistorien. Jag kan dö lycklig. Jag lämnar det här livet med här på topp. Så att säga. Och nu gör jag mål. Jajamensan, fattas bara! Det är bra nu, det går bra nu. Jag har ingen... Jag har ingen back jag kan sälja. Ja, jag fick Mr. Sergej. Mr. Sigge Gonchar, det fick jag. Så jävla sjuk! Så jävla sjuk! 90 rating! Det är så jävla sjuk! Kom igen. Inga konstigheter. 4-1 då. 4-1. 4-1. Jag kan vårat fina community. Men det är kul att du kommer in. Och välkommen. En jäkla trixigt namn måste jag säga. Men är det någon speciell anledning till att du är lite seg idag? Kan det vara så att du var ute och hade lite kul idag? För de som tycker att det är bra för det. Så. Exakt. Eller är du bara intresserad? Alltså det... Vad är det för match? Kan vi inte bara lämna 7-1? Sådär. Ja, nu hoppas vi att alla kommer in. Och att du går in och köper min Robert Eye. Du kan tjäna mycket pengar på honom. Vi har diamond nu. Diamanten är det. 2 matcher kvar. Ska vi hinna med idag? Oh, jag glömde ändra mitt record. Bam. Helt fantastisk idé. Suverän idé, vet du. Triple glass. Glass.
Det blir ju typ fjärde raka vinsten i sådana fall. Det är så drygt att jag fuckar upp till början. De tre matcherna jag förlorade, de kom ju alltså under de fyra första matcherna. Jag ger mig ju inte liksom förutsättningen att vinna. Nu kör vi. Är det samma? Det är samma. Och det är samma. Därför börjar vi med 1-0. Hej, assist. Han borde lämna nu, va? Ja. 6-2. Då har jag alltså 5 raka vinster då. Det kommer han ganska gång kör. Kolla igen, kom kör. Ja, fixa utvisning på en gång. Det är min första. Första PP. In och kör. 2. Ja, det är lugnt. Cody. Cody Glass. Oh, Cody. Alltså det är ju nästan så att jag ska fortsätta spela nu eftersom jag är inne i sin jäkla fall. Oj. Det är ju sjukt vad det går bra nu. Ja, nu kan han väl lämna, va? Hej. Kan ta en timeout, tror han att de väljer det? Vilken jävla djup diskussion det blir nu. Det är jag som bara babblar på. Takes it. Jag trodde allt. Så, vilken jävla idiot. Vilken idiot. Get out of my game. Ja, jag är hyfsat på henne. Du vet vad han är. Men det är lugnt. Kolla vilket jävla mål det är. Eller att han sökste mål med och var lika bra som mig. Alltså jag säger det, jag har hittat det nu. Åh, ja. Hör vad det blåser i trä idag. Oh, ja. Helt okej. Ja, hörni, det var allt för idag. Nu avslutar vi den tredje delen här. The stream. Jag är ute och har lite kul. Och jag lovar er, blir det bara fortsätter att vinna. Så streamar jag imorgon kväll. Det gör jag, de sista fyra matcherna eller något sånt där. Men tack för idag. Det var jättetrevligt att snacka med er som vanligt. Sprid ordet. Köta i Discord. Kommentera mina videos, likea allting ni ser. Så får ni ha det så jäkla gott. Så hörs vi i nästa stream. Eller nästa video.